12 58 lesekohunan so we order x subterrane 2 genom 3 är lika med x subterrane 3 genom 2 subterrane 1 mgn här är 6. Så jag multiplicerar höger led och vänster led med 6. Så jag har 6. Multiplicerar med x subtraherar med 2 i parentes genom 3. Är lika med 6. Multiplicerar med x subtraherar med 3 genom 2. Subtraherar med 1. Multiplicerar med 6. Den här blir 2. Så jag multiplicerar in 2 nu, så har jag 2x, subtraherar med 4, är lika med. Den här är 3, så jag multiplicerar in 3 nu, så har jag 3x, subtraherar med 9. Kanske ni undrar varför jag gör inte den andra. Okej, så gör jag det. Subtraherar med 6. Så har jag, om jag subtraherar 2x till båda led, x och sen adderar jag 15 till båda led. Så den här blir 0. Den här och den 0 också. Så har jag x är lika med 11. Vi tittar på b då. Vi ser b. 3 genom x adderar med n genom 5x är lika med 1. MGN, vi har, det fattas 5 där, så vi måste förlänga, eller multiplicera. Vår MGN är 5x. Så vi multiplicerar vänster led och höger led med 5x. Så har vi 5x, multiplicerar med 3 genom x, adderar med 5x, genom 5x, multiplicerar med 1, förlåt, är lika med 1, multiplicerar med 5x. Då den här blir 1 så har jag 15, adderar med den här blir 1 så har jag 1, är lika med 5x. Här är 16, är lika med 5x. Dividerar med 5, dividerar med 5. Så har jag x är lika med 16 femtedelar. Eller i decimal, vad blir det? 3,2. 3,2. Vad är det vi skriver där? 3,2. Men det är okej att skriva på det här sättet också. Men i er bok har vi skrivit på det sättet. Titta på c. Så har vi 4 genom x, adderar med 6 genom 2, är lika med x. Egentligen man kan förenkla den här, 4 genom x, adderar med 3, är lika med x. Så har jag bara mgn, min mgn nu är x bara nu. Så jag multiplicerar båda höger led och vänster led med x. Så har jag x multiplicerar med 4 genom x. Adderar med 3 multiplicerar med x. Är lika med x multiplicerar med x. Då har jag, den här blir 1. Så har jag 4. Adderar med 3x. Är lika med x upphöjt till 2. Så om jag adderar båda led med subtraherar, inte adderar. Subtraherar med 3x med 4. Så med 3x och med 4. Så har jag x upphöjt till 2. Subtraherar med 3x. Subtraherar med 4 är lika med 0. Den här blir 0. Den här blir 0. PQ-formel. Så har jag x är lika med. Och egentligen va? 4 och 1. Får jag ju. Okej, vi tittar. Vi tittar om det går.
negative 3 negative första plus genom 2 där är suttrar med negative 3 genom 2 suttrar med negative 4. Så har vi tänker på 4 och 1 där. Jag vet inte positiv eller negativ, men siffrorna blir det 4 och 1 i alla fall. Så 3 halv eller genom 2. Så har vi i kvadrat där, så har vi 9 fjärdedelar adderar med 4. Så om jag förlänger den med 4 så får jag 3 halv adderar med, subtraherar med. Det blir 25. Det här är 16, 9, 25 fjärdedelar. Så har vi 3 halv och därmed subtraherar med 5 halv. Det är min x. Så jag fortsätter här. Så x sub 1 blir det 3 och därmed 5. Så dividerar med 2 så får jag 4. X sub 2. Tre subtraherar med 5, dividerar med 2, får jag negativ 1. 4 och 1 i alla fall har jag tänkt från början. Så det fick vi. Men vi ska testa om de funkar. Så vi har 4. Vi testar när x är lika med 4. Där som vi ska testa. 4, dividerar med 4, adderar med 6. Dividerar med 2 är lika med 4, det den ska vara. Så 1 plus 3 är lika med 4. 4 är lika med 4. Det gick. X är lika med negativ 1. Så är 4, dividerar med negativ 1. Adderar med 6, dividerar med 2. Är lika med negativ 1. Så har vi negativ 4 plus 3 är lika med negativ 1. Negativ 1 är lika med negativ 1. Så bägge 2. Så vårt svar här nu då. X sub 1 är lika med 4. Och x sub 2 är lika med negativ 1. Två rätter är det.